Jag kan bara öppna fönstret och säga sola klart liksom. Ja, någon får hosta. Ja, jag liksom. Det är därför det blir så varmt i mitt hus. Jag tar upp den lite mackor. Lite mackor? Samma här snart. Jag tror inte fan jag ska... Vad fan ska man ta imorgon? Alltså pizza alltså. Ska man äta? Martin, ska du vara med eller? Jag chillar och inte, jag håller på att fixa en snabb sak. Adde, vad är du från den där Gymshark? Jag kickar M alltså. Kanske också känner. Jag har nog gissat på alltså M eller L alltså. L kommer nog vara lite stor. Alltså testa M, annars kan du skicka tillbaka bara. För jag undrar om du har så, har du, alltså om du har så mycket större ben att du kan, alltså än mig, så att du kan ha L alltså. Jag tror inte. Nej, jag vet inte fan. Testa M, annars första fall så skicka bara tillbaka liksom gratis så. Big deal. Skicka. Prosit. 350 spänn. Vilken du köpte, vilken färg? Svart, vad fan heter det? Ja, jag har inte kollat. Men är det den jag har typ? Eller nej, vad är Element? Sin. Element. Element. Okej, men då så. Nu går vi med i match, så nu ska vi vinna lite byggare mål. Jag köpte linchips alltså, det är nice. Du och linchips alltså. Men det är gott. Okej, det är jävligt nice. Okej, så då prövar vi in. Alltså 50 spänn i frapp, det är ju fan. Rip off. Ja, fett klädesplagg. Eller ska någon annan här beställa? Nej. Nej, det är bra nu alltså. Ja. Ja, lite för hetsig va? Kunde inte sätta den så långt ut. Du vet att du har toast igen. Ja, alltså toast är fett gott, det tänkte jag göra senare. Fuck you, du. Så Martin vann, han kom två alltså. Det var en... Det var en fin byggnad, vad ska man säga. Kanske... Du sätter den i mitt prisräkning nu. Fan, jag inte sätta in koden. Motherfucker. Motherfucker, vad gör jag? Kolla, den puttar ner den. Den puttar ner den. Ah. Fuck you, man. Fitta.
Det finns ingen möjlighet att komma någon. Tre block miss. Nej. Ja, det där kommer inte. Exakt. Ja, jag kommer miss. Nej. Jag kommer inte komma först. Nej, ah, helskott bökigt. Nej. Tur. Lyft. Oh, han bara vinner och vinner, herregud. Han kommer inte vinna den alltså. Nej, jag säger det då. Det är oftast du som blir först på de här alltså. Ska vi se. Oj, shit! Ja, vad jag sa alltså. Du var lite kockig där när han sa att jag dör först. Ja, men... Så fin karma alltså. Sagsugans karma. Ja. Och så måste jag in på kontot för att låsa upp fucking kortet så jag kan köpa en kort. Det är ju nice. Så det där är sån gear shit. Nej, det där behövde jag alltså. Nej, inte femma alltså. Fan, jag är 18. Det borde vara automatiskt jag kan använda internetköp. Ja, hur fan lever André fortfarande? Kolla! För jag är ah, shit. Jag ville inte ha den sådär. Men okej, okay, det funkar ändå. Nej! Jag måste hålla ihop det här skiten. Det där blev foundationen. Uff, jag gillar inte designen på den här. Jag vet inte om jag diggar den här heller. Ja, bra, det är okej. Okay. Ja, feta Greta gånger två. Den lever! Nej, nej! Den lever! Hur ska hon visa? Ja. Dennis... Min lever också farligt här, så sluta tjafsa på din. Fan. Fan, jag kan inte... Oh my god. Ja, André, det där är fint alltså. Det... Nej! Bullshit! Nej. Oh, nej. Nice. Hej, vad är det där för jävla insekt? Nej, shit, fuck you. Fuck vad utsvängd. Fuck you! Nej, men du skojar, hur många här är? Hur många här är? Det kom fucking oh my fem God, stycken. Det... Nej. Sluta! Sluta! Jag kan inte äta. Nej! Åh! Oh. Snyggt. De baxar den. Oh nice. Oh, nej, de tog av, du kunde inte ens av. Bullshit! Då en sekund till den hade varit död. That's some bullshit. That's some bullshit. Det var inte så jättemycket att jobba på. Nej, det var det fan inte. Jag kanske skulle upp på andra sidan, men spelar roll. Nu är det som det är. Jag skulle definitivt se ut på andra sidan. Fuck you alltså. Åh. Oh. Fuck you, fuck you. Fuck det här spelet. Kanske det funkar. Kanske det funkar, nej. Va? Fuck you, kuksuga spel alltså, fuck you. Nej, du glider inte av din fucking bitch. Martin, den här kommer inte gå. Ja, jag vet, men jag har ingen ställe att sätta den på! Jag har 6 stycken, ja då... Alltså, det här går inte fucking, bara för att den där ramlade. Jävla skit. Men det måste, ja. Martin måste vänta sin så jag kan komma två. Nej! Oh my god. På vänta, fucking tandfråga alltså. Ja, det där alltså, går Martin, det går. Det går. Nej, det går Martin, det går! Det går inte! Oh my god. Ja, det är okej. Fuck, han fick 9. Yes.
Åh jävlar, det var inte. Det är de där extra bitarna som bara... Och bra för Andreas. Ja, men jag höll på att beställa ungefär två ronder. Ja, du behövde inte göra det nu, men... Nej, men jag kände för. 400 spänn. För hårt. Nej, men det är frakten ifall inte billig. Nej. Var det normal eller var det svår? Jag tror det var nörd. Ja. Va? Det är ju 60 block, då är det svår. Ja, men det kan ändå vara normal liksom i svårighet. Kommer inga... Normal är väl 50? Nej, det är lika många som... Aj, då, jag har fuckat upp min början, så... Maybe this will work. Varför fuck rör den sig? Ja du Dennis, det är bara att fråga. Jag är ju fan en masterpiece alltså. Trevligt. Trevligt. Ja, det är normal, okej. Ah, bitch. Perfectly planned. Fuck you alltså. Oh, perfectly planned. Jag vet att alla andra så ja, fucking klossar går ner så här smooth, och sen så kollar man på Martin så här så hackar. Dennis, hur fan kan jag se vart du lägger skiten? Va? Dina är ju fan ute vid kanten. Jag förlorar connection. Ja, det är ett. Det är en grej som är lite bred. Hopp. För mig så ser jag inte vart fan du lägger nästan. Ja. Nej. Fuck you. Ja, din bitch. Ta tacka mer. Rage quitta Martin eller internet helt. Ah fucking mongo. Ja, du gorilla. Så ja. Fuck, den var så sexy. Det var så bil med alltså. Det är så fint. Ja, men det är bullshit att han får två och han ska han fucking. Eller ska han ha vision men. Ja. Det kommer ju klart att han får två. Jag vet inte vad jag snackar. Alltså, jag borde fan komma etta alltså, egentligen. Nej, så nu tar du lite lugnt då. Hallå, Isan. Tjenis. Jag vet inte riktigt vad som händer. Hela skiten fuckar ut. Partiet, gamet, allt. Det blev över Kabul. Oh, jag tänkte ändå stänga om. Jag tänkte, ska du säga hejdå? Nej. Oh. Hejdå. Vad fan är det nu? Det är knyppade där alltså, knyppade där. Snyggt!